Och sen, det beror på hur många smaragder man vill ta och så vidare. Ja. Du får olika bonusar och betygssystem. Men det gör ju att fler personer kan spela. Alltså yngre också. Alltså, ja, det brukar vara språket precis. Som annars stoppar folk lite. Precis. Och för er som inte har testat det, ladda ner demot. Det är faktiskt riktigt, riktigt kul. Mm. Vill ni veta vad jag tycker mer ingående så är ni jättevälkomna att kolla på videorecensionen som finns på controlatlead.se. Bara det här att ställa sig och gråta, det är fantastiskt roligt. Make a statement genom att gråta. Nej, Battleblock Theater, mycket, mycket, mycket bra spel. Kul. Jag tänkte bara återknyta lite till vad chatten pratade om, för de fastnade lite i den här DICE-historien här och varför folk hoppar av. Det kan man ju aldrig riktigt veta varför, det kan man ju bara spekulera i självklart om man nu inte... Ja. Men en sak kan man ju säga att många kallar ju EA eller DICE då som sitt drömjobb, och det förstår man ju. Alltså, många av oss som är... som är den åldern som nu har möjligheten att komma in på ett sånt företag har ju kanske haft DICE som förebilder under många år. Det första spelföretaget som verkligen gjorde liv av sig här i Sverige. Så därför kallar man det drömjobb. Jag tror inte man säger att det var drömjobb när man tänker på hur mycket man får jobba och hur mycket pengar man tjänar. För då tror jag att det finns liksom andra arbetsplatser. Och jag tror att många som har varit med på en så stor, för att EA och DICE Control är ju sjukt stort, i jätteproduktionshus, alltså hus, och att jobba på ett mindre företag efter man har jobbat på ett sånt, jag tror man får en väldigt bra arbetsplats, man får en väldigt bra ställe att vara på om man kan flytta till ett lite mindre företag och få en lite mindre grupp att jobba i, vilket jag tror att många tänker på, det är så de gör när de flyttar därifrån, så det behöver inte ha så där jättemycket att göra med att DICE skulle vara dålig arbetsplats eller att det är så, men jag tror att man kan bli rätt trött på att jobba med så stora produktioner och att det blir så mycket, man blir väldigt anonym i ett sånt stort gäng också. Absolut, så, absolut. Men ja. Sen så tror jag att alltså det är väldigt, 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 väldigt mycket att göra när man ska göra ett spel. Det är inte bara att sätta sig och titta på tangentbordet, skärmen och sen bara, nu har jag en idé. Klart. Det är ju... Så är det med allt i världen. Ja. Nej, jag tror att det är väldigt påfrestande. Jag tror att det är... jag tror inte att det är för alla, och jag tror att de som vi känner som har gått vidare till andra studior behöver inte säga vilka studior eller vilka det är, för det får de svara på själva. Exploderar kan vara att det kan vara bättre arbetstempo, tror jag. Ja, nej, men det. Vi drar vidare, tycker jag. Det tycker jag. Vi börjar köra vår nya punkt, spel runt hörnet. Snyggt, hade inte sagt det bättre själv. Smäll på käften. Ja, precis. Oj. Det var något som släpptes idag. Injustice, God Amongst Us, som är NetherRealms senaste spel, och för er som inte vet vilka NetherRealm är, så kan jag säga att det är de som har gjort Mortal Kombat-serien. De gjorde även ett spel som heter DC vs Mortal Kombat, om jag inte heter ute. Jag tror att Tylhadras vet vilket spel jag tänker på. Det var inte alls så bra. Folk blev arga för att man inte kunde slita av huvudet på varandra som är vana vid Mortal Kombat och så vidare. Jag har sett det här spelet. Jag såg det i Tyskland. Och det är väldigt snyggt. Mm. Men att tycka att grafiken är allting är som att titta på porrfilm för storyn. Ja, så att jag vet inte riktigt om det räddar spelet. Nej. Hamstern ska recensera det här. Det kommer en videorecension faktiskt. Och vi får se det nästa vecka. Men det jag vet inte. Vad tror du? Nej. Vi har fått lite kommentarer här. De ser inte så bra ut, kommentarerna, kan jag säga. Ja, Mortal Kombat versus DC Universe. Och Yagami sa att hans själ dog av spelet. Ja. Jag är ju beredd att tro att Yagami har rätt där. Och det är lite synd att Yagamis själ har dött lite. Det tycker jag är jätteledsamt. Och det skulle jag nästan kunna stämma det här företaget för. För att det är inte okej, alltså.
Nej, jag vet inte hur vi ska göra det där. Jag tyckte det blev dålig stämning. Nu kanske jag måste vi kanske sluta nu för att Nej. Men jag vill inte att Yagamis själ ska dö liksom. Jag kan bara läsa vad det står på en bildruta här där Stålman gör en uppercut så att Flash flyger upp i en byggnad. Bring the pain. Launch special moves so powerful even superheroes will suffer. Oh. Och då går vi över till nästa spel. Ja. Som är spel runt hörnet. Resident Evil Revelations. Som faktiskt är en HD-remake på spelet som finns på 3DSen. Som du har. Mm. Och jag har läst ganska mycket previews på det här och tittat på några videos och det är båda faktiskt gott. Mm. Capcom brukar ju tjata om när de gör Resident Evil-spel att de går tillbaka till sina rötter och det ska vara så jävla läskigt och sen så får vi ett jävla actionspel. Men det här är faktiskt lite mer åt det läskiga hållet. Det verkar väldigt obehagligt. Jag ser fram emot det. Det kommer snart. Kommer recensera det. Vi behöver lite obehagliga spel och speciellt ifrån den här Resident Evil som faktiskt, som du säger, ska vara obehagligt. Ja. De får faktiskt ta sig tillbaka lite. Men vad känner du? Jag menar, vilket Resident Evil-spel spelade du senast? Det var väl sexan vi spelade? Ja, sexan är väl typ, ja, precis. Mm. Sen var jag tillbaka där på någon variant och ville spela om för att se, liksom, jämföra. Men jag undrar om inte det var tre eller fyra. Ja. Och sen så kommer vi till nästa och sista spel runt hörnet. Och det här kan inte jag säga så jättemycket om. För du var faktiskt på en presentation under Gamescom och såg det. Jag har bara sett och jag tycker att det ser ut som en blandning mellan Gears of War och Mass Effect. Men med filmlicens och filmlicensspel brukar ju inte vara så bra. Star Trek Mass Effect-kopia. Nej, men jag håller med dig. Titta, där har vi Captain Kirk också. Ja. Spock, bring me down. Alltså grejen var så här. Det var jättemycket såna här. Spring bakom tunnan, lägg dig bakom tunnan, skjut ett par skott, spring till nästa tunna, skjut ett par skott, spring till nästa tunna. Och så var det liksom så här. Tänk om jag skulle typ krypa under här, slänga mig under här och så bara repellera mig ner runt och krypa upp bakom dem och bara döda dem istället. Nej, det kan du inte göra för du måste gå här. Och man bara, nej, jag vill inte spela mer så linjära spel. Då kan det bara vara så här typ action event istället. Så jag trycker på A-knappen heter den. Så gör Captain Kirk. Det är inte lite infall då? Nej. Och så, jag tror nog att en del trackers kommer tycka att det är kul. Och för vem vill inte spela Spock eller Captain Kirk eller något. Men alltså, som vi har sagt innan, det är så många spel idag som ändå får se bra ut för att grafiken idag på grafikmotorerna och så vidare gör det, lägger in ja, att de ser så bra ut att spelet på något sätt ser jävligt proffsigt ut, fast det kan vara skit egentligen. Och tyvärr så är det väl så. Men, för jag har ju sett de här developer diaries med utvecklarna och de är så här, oh, it's gonna be fucking great! We love Star Trek! We fucking put our soul in this game! It's so wonderful! You can play as Kirk! You can play as Spock! Mm. Och jag bara kollar på det och bara, and it looks like a shitty game. Mm. Ja, nej, jag vet inte. Men, om de... Rage flip. Ja. Någon kommer förmodligen köpa det, men nej. Spela The Real Deal istället och spela Mass Effect istället så får du nog mer tillbaka, tror jag. Mm. På tal om tillbaka, nu ska vi faktiskt ge bort lite saker. Ja, för att det är ju det vi gör. Vi ger ju saker till er för att vi vet ju att ni gillar att spela. Och det är ju lite därför ni hänger här, för det är ju inte här för att kolla på oss. Chatten, PC. Nej, det är ingen gissa Shades-tröja. Nej. Ni var så dåliga på det sist, så det finns fortfarande en tröja som var sista tröjan jag hade på mig som ni inte har sagt vilken tröja det var. Så den hänger fortfarande kvar, men jag kan lova att jag tar på mig den nästa gång. Så ska ni få fortsätta, men jag tänker inte gå vidare. Innan, ja det är nog sant, innan ni har gissat dem där. Så att, ja. Ja. Jo,
Om jag säger David Breivik, vad säger du då? Ja. Ja, jag förstår, men vad säger du då? Nej, men jag om man ska sluta skämta om hans efternamn och så vidare, så kan bli jävligt dålig stämning och folk skriker two soon och så vidare, så skiter vi det. Och så går vi bara vidare till att, jo, jag säger jag har väntat på detta och jag tycker att det verkar spännande och jag såg ett klipp av det här spelet för ett tag sedan och bara, ja, men det är ju Diablo. Nej, det är inte Diablo. Det är ju Torchlight. Nej, det är det ju inte. Men här är det, David. Och jag har inte hunnit testa det. Har du hunnit spela spelet? Berätta kanske vad det är för spel. Jag tänkte ju att, jag glömde ju säga det till vår tekniker, men jag tänkte att vi skulle kolla på en väldigt, väldigt, väldigt kort intervju som jag faktiskt gjorde med skaparen. Och det här spelet heter Marvel Heroes. Och David Breivik skapade Diablo 1 och 2, men faktiskt inte 3, för att han och hans team lämnade Blizzard. På grund av, det varit väldigt mycket internetchaps om det där, men han ville att vi skiter Diablo, i det. Diablo skulle ta en riktning och det tyckte inte Blizzard och sen så blev det Diablo 3. Lite så. Nu under helgen så har vi alltså ett par closed beta key access koder som är till PC. Så vi tänkte faktiskt ge bort 20 stycken här. Ja. Och här alldeles strax efter handkontrollen så kommer ni få se hur det ser ut. Ja, men då mutar jag mig själv så att man slipper höra det. Ja. Fråga var också, ni i chatten, har ni sett något av det? Och är ni sugna på det? Här säger David, hur är det? Hur mår du? Ja. Och vilken, han måste, antingen är han skitlång eller så är den rollappen askort. Men jag tror att han är skitlång och du står verkligen och sträcker upp din hand. Det är roll-upen som är kort. Jaha. Nej, jag. Men vi har ingen ljud på den. Nej, vi kör inte ljud. Skit i det. David, du måste lämna in materialet i tid. Annars så kan inte våran tekniker jobba med det. Jag förstår. Du kan inte hålla på så här och kasta in saker. Punisher! Ja, väldigt trevlig kille. Ganska roligt spel. Level design. Schysst spela med alla de här superheroes och supervillains. Och bara blaffa loss i Diablo-känselmiljö. Ja. Och jag gillar väl lite att när du tar upp saker så ändras liksom karaktärens utseende lite. Till exempel om du plockar upp den här rustningen som Hulken har. Han har någon slags sån här pälsgrej här. Då får han den på sig. Det är inte bara det att du tar upp ett item och sen så ser han likadan ut. Vilken hjälte skulle du välja att spela som? Får man välja vilken hjälte man vill? Du får välja ganska många. Det är ett free-to-play-spel. Men sen så är det ju som vanligt så att man kan köpa till sig items och så vidare om man nu vill det. Vilken skulle vara din liksom, om du fick bestämma så här, va? Skit i om han är med eller inte. Va? Deadpool. Alla gånger. Är han med? Han är med. Ja, nice. Ja, där är han ju. Ja, jag hade nog. Jag gillar ju Punisher. För jag tycker ju att han är så jävla cool. Han är hård. Han är riktigt hård. Men ja, han har ju så snygg dräkt också med dödskall. Skitsamma. Vi släpper det. Deadpool är rätt så sexig han också. Ska jag bara göra så att jag drar ut alla koderna i chatten, eller? Jag tycker det. Och så får folk bara vara riktigt snabba och hugga dem. Så här kommer de. Jag har ett litet problem. Pardon the interruption. Copying and pasting requires the free Google Drive web app. Va? Ja, men... Va? Säkert fixar det. Fixar det. Våran tekniker jobbar på det kanske. Men du? Ja. Under tiden som koderna kommer ut här till chatten, som jag hoppas att de gör, så tänkte jag bara gå vidare till nästa punkt som vi faktiskt var uppe och petade på lite, David. Vilken punkt är det? Veckans många. Ja. Och
för er som inte vet vem Molyneux var,